Sydsvenskan vill köpa Helsingborgs Dagblad. Senast 1/7 ska samgåendet vara i hamn. Två viktiga orsaker. Den första är den som man pratat om i många år. Att det finns en gemensam marknad idag som är mycket tydligare än tidigare. Den bara fortsätter att växa. Alltså människor jobbar, man pendlar, man gör saker inom området. Det är jättenaturligt att se västra Skåne som en stor stark område. Som behöver och klarar sig bra med en stor tidningsaktör. Så det finns stora samarbetsmöjligheter och möjligheter att förena hela den här regionen. Det är den ena och den har ju funnits där länge. Och den bara växer. Den andra och direkt utlösande är att den ekonomiska situationen för alla tidningar är ganska ansträngd. Även om vi har lyckats visa hyfsade siffror de senaste åren så alla tidningar idag jobbar ju med det här att det är en mycket mer konkurrensutsatt verksamhet och man måste rusta sig för framtiden. Och är man två stycken som kan samarbeta så är det mycket lättare att rusta sig bra för framtiden. Men det här är klockrent. Titta på hur Skåne ser ut och hur vi som tidningsföretag jobbar. Så att det är, alla ser logiken i det här. Hur kommer Sydsvenskans och HDs läsare och besökare att märka det här samgåendet? I början inte alls. På sikt så hoppas jag verkligen och tror att vi kommer se det genom en ännu vassare och bättre produkt. Vi kommer göra satsningar, nya affärsmodeller, nya teknikutvecklingar, nya redaktionella projekt på ett helt annat sätt än tidigare. Och det kommer man som läsare och besökare att kunna se. Jag tror det här är bra för läsarna, det är bra för Skåne, det är bra för båda våra företag. Vad har du fått för reaktioner idag? Det är väl avvaktande, men både positivt och negativt. Men det är klart att det finns en oro hos alla anställda. Vad kommer hända med just mig? Men jag tror att de flesta förstår logiken i den här affären. Att det här är bra för företagen. Att det finns en marknad som sträcker sig från Vällinge upp till Båstad, ut med västkusten i Skåne.